Hej och välkomna till Nyheter på lätt svenska. Idag presenterade regeringen vårens budget, alltså den plan för hur staten ska använda sina pengar. Och det här är första gången som regeringen arbetat tillsammans med partierna Centern och Liberalerna om en budget. Det är på hösten den stora ekonomiska planen för Sverige röstas fram i riksdagen. I höstas var det budgeten från partierna Moderaterna och Kristdemokraterna som vann. På våren kommer alltid en ny plan för ekonomin. Ett förslag där regeringen ändrat lite på vilka saker som ska få pengar i samhället. Den här budgeten är den första sedan regeringen började arbeta tillsammans med partierna Centern och Liberalerna. Finansminister Magdalena Andersson berättade om ändringarna idag. Så här svarade hon på frågan om vilket av de fyra partierna som fått igenom mest av sin politik. Alla partier har fått med igenom många saker i sin, av sin politik i den här budgeten. Regeringen har valt att ändra på saker från höstens budget för cirka 4,5 miljarder kronor. Man satsar bland annat på miljön, vården för äldre personer vägar och järnvägar och assistenter till lärare. För att ha råd med ändringarna höjer regeringen bland annat skatter som handlar om miljön, och behåller skatten på flyget. Politiken Elisabeth Svantesson jobbar med frågor om ekonomi i partiet Moderaterna. Hon hade velat lägga mer pengar på polisen och tycker att regeringen valt att lägga pengar på fel saker. Allt är inte dåligt i förändringarna, jag kan nog stödja en del av dem. Men prioriteringarna är fel. Så ska det handla om valet i Israel. Premiärminister Benjamin Netanyahu har sagt att han har vunnit. Alla röster är inte räknade än, men det mesta pekar åt att han får majoritet i parlamentet. Det har varit väldigt jämnt mellan Netanyahus parti Likud och Benny Gantz parti Blåvita alliansen. Så ska vi till USA. Där har nödläge utlysts i delar av stadsdelen Brooklyn i New York. Det här beror på ett stort utbrott av sjukdomen mässling som beror på att grupper valt att inte vaccinera sig och sina barn av religiösa skäl. I Williamsburg i Brooklyn måste invånarna nu bevisa att de blivit vaccinerade eller redan har haft sjukdomen. Annars riskerar de att få betala böter på tusen dollar. We need the religious leaders we need the community leaders to kind of convince those people that they need it to protect not only their own children but they have a responsibility to the community and to society to help protect the community by developing this umbrella as i said of herd immunity Musikproducenten Avicii gick bort i slutet av april förra året efter att ha mått psykiskt dåligt länge Då höll han på med sin tredje skiva. Idag släpps den nya låten SOS. Nyligen berättade också artistens pappa att pengarna för skivan ska gå till att arbeta för ungdomars psykiska hälsa. Avicii var en av Sveriges mest kända artister och var bara 28 år gammal.